Förstår ni svensk förresten? Sådär. Förstår ni dansk? Ja, men ni förstår inte svensk. Nej, det gör ni, det är nämnt. Det är meget nämnt. Det är kun vokaler. Nej, det är kun vokaler i dansk. Det är som... Och i svensk, det är kun konsonanter. Ikea. K, det är i alla fall en konsonant. Jag heter Volvo. Nej. Undskyld, jag är inte redan på den.